Vi börja med situationen i Afghanistan som är fortsatt dramatisk. Talibanernas maktövertagande väcker enorm ovisshet och oro både hos människor i landet och för deras anhöriga. Mm. Vår nästa gäst heter Mustafa Panshiri. Han är föreläsare och före detta polis och flydde från Afghanistan hit till Sverige med sin familj när han var 11 år gammal under Talibans som då. Varmt välkommen hit Mustafa. Tack. God morgon. Ja, ja du har ju eh, stor släkt i Afghanistan. Eh, var... Vad har du haft för kontakt med dem och vad säger de om situationen? Många från mammas sida som är kvar i Kabul, kusiner, mostrar, mor, morbröder. De är oerhört rädda och inne i sina, låsta in sig i sina hem helt enkelt. Och talibaner som patrullerar utifrån deras område. De vet inte vad som ska hända och de är bara väldigt tagna och chockade över hur fort det har gått. Mm. Jag pratade med min jag pratar med min kusin nästan varje dag och när jag pratade med honom bara för några dagar sedan så frågade jag honom Tror ni att de kommer komma till Kabul? Nej, sa Vi har ju liksom ju regeringsstyrkorna här. Och så nästa dag så var de inne i Kabul. Så de var bara väldigt chockade. Mm. Så, att, så att du, även de trodde att liksom, ah, men här kommer det att bjudas på, på motstånd och så, så försvann bara Ja, alltså... Eh, för Det var ju där all makt var, och arméer. Mm. Och, och presidenten gick ut och sa att Nej, men vi ska göra vårt bästa. Och armén ut gick och sa att allt är under kontroll. Och så, så bara föll som ett luftslott. Ja. Nästa dag. Mm. Och Hur ser dina vänner och dina släktingar på, på framtiden, nu? som ju förstås är väldigt oviss? Ja, De, är rätt, de vet ju inte riktigt vad som ska hända. Alltså, om man lyssnar på... Talibanrepresentanterna i Doha så pratar ju de om en mer moderata talibaner om att kvinnor ska få vara med i politiken, och man ska få utbildning och det ska vara demokrati. Men när man sedan lyssnar på talibanerna på plats så skrattar ju de åt de här frågorna som de får från väst. Att kvinnor ska få gå i skola, att de ska delta och så. Så vad talibaner säger och vad de gör är två olika mm. saker. Så de här representanterna i Doha de har, blivit, de har lärt sig diplomati, hur man bemöter väst, hur man lurar de västerländska journalisterna upp på läktaren. Men vad de sen gör är något helt annat. Så du har ingen större förhoppning att, att det kommer vara en, en annan talibanregim jämfört med den som rådde på 90-talet då, då du flydde? Nej, islamister är islamister. Det finns ingen moderat version av islamism, utan de här kommer fortsätta sin, sin, sitt, sitt förtryck. Mm. Du var ju 11 år gammal. Då är man ju relativt stor. ändå. Man kanske minns mycket när, ni, när du flyttade hit med din familj. Vad, vad väcker det som händer nu Vad väcker det för minnen, och, och känslor och tankar hos dig? Så vi lämnade ju precis när de började ta över makten och så var det ett inbördeskrig innan det. Så, men det är klart att man... Alltså jag, jag kom hit som, som 11-åring. och man är, man är oerhört tacksam över att jag är här och får njuta av det som Sverige har att erbjuda. Samtidigt har jag kusiner i samma ålder mm. som är kvar där nere. Och de har gått universitet och de går fortfarande universitet. och de har stängt ner allting nu. Alla all deras förhoppningar under de här 20 åren, 20 åren är i princip bortblåsta. De, de vet inte vad som ska hända. Vi har alla sett de här dramatiska, hemska, redan historiska bilderna från flygplatsen i Kabul, när människor försöker klamra sig ombord på militära militär därifrån. Vad, vad känner du som, som kommer här därifrån? som har släkt kvar där? Vad, vad väcker det för känslor i dig? när du ser de här bilderna? Alltså det, är, det är fruktansvärda scener. Det är desperata människor som... som och försöker att hitta sista utväg. på något sätt. Det spreds ju rykten i kabel om att äm, väst flyger människor äm, utan visum. Och så drog alla till flyg flygplatsen bara på måfå att, att, att de kanske skulle få komma iväg. Så det, det, det är hemskt. Mm. Ja, det, det är verkligen gräsligt. I ditt ä, arbete både som föreläsare men också polis så har ju du... ju mött många ensamkommande flyktingbarn som kommer till Sverige från, från Afghanistan. Eh, har du kontakt med dem idag och vad, vad säger de? Ja, alltså de som har fått stanna kvar i Sverige, de har ju släktingar kvar där så de är lika bedrövade de. Sen är det så här att de första som kommer drabbas det är ju unga tjejer och, och, och kvinnorna. De kommer ju inte, alltså männen kommer fortsätta mer eller mindre som vanligt bara att man får odla lite mer skägg och inte få på sig västkläder. Och sådär. Men Kvinnorna kommer att vara de som drabbas, men också etniska minoriteter. Så många av afghaner som kom hit är ju hasarer. Mm. och De har en religion eller en syn på islam som inte stämmer överens med talibanerna så De är extra drabbade och, och vill komma därifrån. Så de, Det är liksom dubbel... Hemsk på något sätt. De som nu under de här 20 åren har utbildat sig och, och, och levt ett, ett, ett friare mer liksom liv så som, som liknar det vi har här i väst, hur kommer de att bestraffas? Kommer de att bestraffas eller kan man, kommer talibanerna liksom se mellan fingrarna med det som har skett under de här två decennierna? Det är det här som är så ovisst, för att de säger ju än en gång i Doha, då, de här representanterna, att de kommer ge någon slags allmän amnesti för de som har jobbat för väst och hjälp till. Men man vet ju inte. Man kan bara vänta och se. Kanske. Jag hoppas att de håller sina ord. Men det är, mm. det, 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 det är talibaner, Det är islamister, vi, vi, vi pratar om. Mm. Ja, det är minst sagt ett osäkert läge. Vi följer utvecklingen i Afghanistan. Förstås. Tusen tack, Mustafa för att du kom hit idag. Tack. Tack så mycket.